Då så ska jag berätta lite om parallella och vinkelräta linjer, hur du kan se det lätt. Parallella och vinkelräta linjer. Någonting som är parallellt, det är två linjer då. Tänk dig att pennorna är linjer. Två som är parallella, de kommer aldrig någonsin att mötas. Aldrig, de kommer gå så här hela tiden. Aldrig mötas. Om de möts, då skär de varandra någon gång. Och det räcker med att en av linjerna bara lutar lite grann, så kommer de någon gång att stöta in i varandra. Så om de ska vara parallella så ska alltså lutningen på de här linjerna alltid vara lika stor. Alltså k-värdet ska vara precis lika stort. De måste ha exakt samma k-värde för att de ska vara parallella. Så det kan vi ju faktiskt skriva här att k-värdet, alltså k på en linje ska vara samma sak som k på den andra. Lutningarna ska vara samma. Lutningen ska vara samma på båda linjerna. Till exempel om vi har en som ser ut så här, den här formen kan du nu, y är lika med kx plus m. Ja. Om vi har en linje som ser ut så här, y är lika med 2x plus 1. Här är en linje. Sen har vi en annan linje som ska vara parallell till denna. Någonting där. Sen kan det stå minus 3. Vad ska det stå här för att de ska vara parallella? Jo, det måste ju också stå en tvåa där då. De måste ha precis likadana k-värde. Och luras inte nu av, det kunde lika gärna stått så här. Nu tittar vi på den här linjen. Y är lika med minus 3 plus 2x. Alltså k är ju det framför x alltid. Så den här linjen är parallell med denna också. Samma sak, bara att man har vänt på, man sätter m-et först. Men tänk att k är alltid det före x-et. Så alltid samma k-värde. Lutningen är alltid samma när det handlar om parallella. Vinkelräta då? Vad är det som gäller där? Ja, då ska lutningen på den första linjen gånger lutningen på den andra linjen alltid vara lika med minus 1. Då är de vinkelräta. Och med vinkelräta menar vi, säg att vi har en linje som så går så. Så kommer nästa linje och skär den linjen så att det blir 90 grader här. Då skär de varandra. Alltså om jag ska visa det med mina pennor igen så är det så här. Eftersom vi har 90 grader i skärningspunkten där mellan de två linjerna. Om det här är två linjer. Parallella. De går aldrig ihop, stöter aldrig ihop med varandra. Vinkelräta, ja då bildas det en 90 graders vinkel här mellan de två. Och då ska alltså, när man gångar de här två riktningskoefficienterna, eller k-värdet med varandra, så ska det bli minus 1. Och om vi då kollar på det här, om vi har då den här linjen, så här ser den ut. Så vill vi ha ett värde, en linje som är vinkelrät mot den här linjen. Y är lika med 2x plus 1. Då har vi ju k här i denna. Vad är det? Jo, det är ju tvåan där, va? Det är tvåan. Och vad är då vårt k2, alltså den andra linjens k-värde? Ja, det vet vi ju inte riktigt. Då får vi räkna ut det med hjälp av en ekvation här. Vad använder vi den här? K1 vet vi, det är ju en tvåa gånger K2 vet vi ju inte då. Det är det vi ska räkna ut. Och det ska vara lika med en minus etta här. Och hur
Då vill vi ha K2 helt självt här. Då vill vi få bort den där tvåan och det får vi genom att ta delat med 2. Och då måste vi ha exakt likadant på höger sida om likhetstecknet. Så K2 är ju samma sak som en minus en halv. Och det kan ju stämma, för om en linje är positiv, den går ju, växer ju hela tiden så här uppåt. Den växer och det är ju positivt framför det här K-et. Den är plus. Och då vill vi ha en lutning som är negativ, alltså en minus, en som går sjunker hela tiden här, för att de ska korsa varandra. Och då är det K-et minus en halv. Så i det här avsnittet är det jätteviktigt att veta att om de ska vara parallella, då är lutningen alltid samma på båda linjerna. Eller alla tre linjerna, eller alla fyra linjerna. Samma K-värde, alltså lutningen. Och om de ska vara vinkelrätta, då ska de vara de här lutningen, eller K gånger varandra, ska bli minus 1. Och det kan man lätt hitta genom att göra en liten ekvation, precis som jag har gjort här. Okej, tack så mycket.